Vårt skolspråk är onekligen inte lätt att förstå. Kanske har just du suttit på ett utvecklingssamtal och hört oss säga att ditt barn läser med flyt, har ett välutvecklat resonemang och att vi bedömer utifrån kunskapskraven. Vi i skolan har skyldighet att förklara för er hur vi jobbar. Och du spelar ju en jätteviktig roll i ditt barns skolgång. Så därför vill vi att du ska förstå hur vi jobbar med bedömning och betyg. Det har säkert inte undgått någon att det har varit ganska mörka rubriker om skolan. Man skriver bland annat att våra elever inte kan lika mycket som elever i andra länder. En av lösningarna på det här har varit att skapa en ny läroplan som ska vara tydligare för oss lärare och som också ska få oss att nå bättre resultat. Så 2011 så fick vi en ny läroplan och en ny betygsskala. I den står det vad vi ska jobba med, lite hur vi ska jobba och vad det är vi ska bedöma. Vi har bland annat fått en lista på innehåll i varje ämne som vi ska jobba med. Det står också skrivet vilka förmågor som vi ska få era barn att utveckla. Och så har vi kunskapskrav, kanske det ni känner igen som betygskriterier. Där det står vad vi ska bedöma. Kunskapskraven finns för årskurs 3, årskurs 6 och årskurs 9. Idag har vi ett mål- och kunskapsrelaterat betygssystem. Men det jag tror ni vårdnadshavare känner igen, det är det här. Det relativa betygssystemet och normalfördelningskurvan. Kommer ni ihåg? Femmorna kunde ta slut. 7% bara hade femmorna. Då vill man inte gärna hjälpa sin kompis, för tänk om kompisen blir bättre. Då kanske jag inte fick den där femman. För vi jämfördes ju med varandra. Nej, idag har vi det mål- och kunskapsrelaterade betygssystemet. Det innebär att vi har färdiguppställda mål och kunskapskrav som vi lärare arbetar emot. Och alla barn, oavsett sina kompisar, kan nå de här målen. Och det är vår skyldighet att få eleverna att nå så långt som möjligt. Och sen så bedömer vi med vilken kvalitet som de når målen. Idag så har vi en ny betygsskala. Inte ett nytt system, utan en ny skala. Det var vi lärare som efterfrågade det. Vi ville ha fler steg. Vi hade ju det där G, VG, MVG. Och vi tyckte inte det räckte. Så därför så började vi mixtra. Vi hade VG++, vi hade G-. Allt för att visa vart eleverna befann sig inom betygssteget. Men nu har vi fått en ny skala och fler bokstäver. Från F till A. Och de godkända betygen, det är E till A. F, det ses som ett inte godkänt betyg. Och det innebär att om vi lärare sätter F på en elevs kunskaper, så gäller det att vi funderar ut hur kan vi stötta den här eleven för att den ska nå så långt som möjligt och få ett godkänt betyg så småningom. Och om du som vårdnadshavare har ett barn som riskerar att få F eller får F i betyg, då ska skolan informera er om det och också kunna prata om vilket stöd som planeras för att möta barnet så det ska nå så långt som möjligt. Vet ni vad jag har hört? Jag har hört att några av er vårdnadshavare försöker översätta våra nya bokstäver, framförallt E till A, till det gamla 1-5. Där ni gör om E till en etta. Och vet ni vad? Det stämmer inte. Det är något helt annat att få betyg idag. Och det krävs en hel del att få det där E i betyg. Men om ni nu envisas och måste göra en översättning, ja, då skulle snarare vara så att E är en 3. Så här ser kunskapskraven ut när vi slår upp vår läroplan. Det här är kunskapskraven i geografi för årskurs 6. Kunskapskraven för de olika betygen utgår från samma text. Det som ändrar sig är till exempel utvecklingen från grundläggande till mycket goda kunskaper och från enkla till välutvecklade resonemang. Och den här uppbyggnaden, den är samma även för årskurs 9.
Om vi då tittar under till exempel E så står det: eleven har grundläggande kunskaper om samspelet mellan människa, samhälle och natur och visar det genom att föra enkla och till viss del underbyggda resonemang om orsaker till och konsekvenser av befolkningsfördelning, migration, klimat, vegetation och så vidare. Så tittar vi på C. Eleven har goda kunskaper om samspelet mellan människa, samhälle och natur och visar det genom att föra utvecklade och relativt väl underbyggda resonemang om orsaker till och konsekvenser av. Och där ser vi också på A. Eleven har mycket goda kunskaper om samspelet mellan människa, samhälle och natur, visar det genom att föra välutvecklade och väl underbyggda resonemang. Så om vi går tillbaka och tittar igen på E. Eleven har grundläggande kunskaper om, vad är det då? Ja, nyckeln kommer. Visar det genom att föra enkla och till viss del underbyggda resonemang om. Vi lärare ska alltså få eleven att visa oss hur de för resonemang så vi kan bedöma med vilken kvalitet som de gör det. Och det är så vi sen kan bestämma oss för vilket betyg eleven ska få. Men hur var det nu då? Vi skulle ju ha fler steg, men här är det bara text för E, C och A. Ja, tanken har varit så att för de här mellanbetygen så ska man tänka, för att få D, allting på E ska vara uppfyllt, till övervägande del på C, då får man betyget D. Allting på E, allting på C, till övervägande del på A så får man betyget B. De här kunskapskraven styr ju inte bara hur vi bedömer elevernas kunskaper, utan de styr ju också våran undervisning. Det vill säga, om eleven ska kunna ha resonemang om orsaker och konsekvenser, då måste ju våran undervisning handla om det. Vi måste prata om olika orsaker och olika konsekvenser så att eleverna kan utveckla förståelse kring detta. Och det är så våra kunskapskrav är uppbyggda. Det här var kunskapskraven i geografi för årskurs 6 som fick vara vårt exempel. Och så har vi också kunskapskrav för årskurs 9. Men hur funkar det då? Har vi inga kunskapskrav för årskurs 4 och 5 eller 7 och 8? Nej, utan vi ska använda kunskapskraven i årskurs 6 när vi gör våra bedömningar i årskurs 4 och 5. Och vi ska använda kunskapskraven i årskurs 9 när vi gör våra bedömningar i årskurs 7 och 8. Men det är progression i de här skrivningarna. Det vill säga, när vi bedömer ett enkelt resonemang i årskurs 4, ja, då är det något annat än det enkla resonemanget i årskurs 6. Det är, så att säga, lite enklare. För man kan ju bara förväntas resonera utifrån den undervisningen man har varit med om. Som 10-åring eller som 14-åring. Men vad är nu då enkelt resonemang och ett välutvecklat resonemang? Hur skiljer de sig åt? Ja, vi lärare, vi har fått lite ledtrådar kring det här. Man brukar till exempel säga att ett enkelt resonemang, det kännetecknas av fåtal kopplingar till innehållet och kortare resonemangskedjor. A leder till B. Och de mer välutvecklade resonemangen, ja, de har flera kopplingar till innehållet och längre resonemangskedjor. Man brukar säga A leder till B, som leder till C och kanske tillbaka till A. Och det är så vi lärare vet om ett resonemang är enkelt eller välutvecklat. Det viktiga är att det inte är hur mycket innehåll en elev kan rapa upp, utan det är vad man gör med innehållet. I det här fallet hur väl man resonerar om innehållet. Enkelt eller välutvecklat. Vi jobbar med att utveckla era barns förmågor, som att föra och följa resonemang i matematik, kommunicera i tal och skrift i svenska. Och till vår hjälp så har vi våra kunskapskrav som vi använder när vi bedömer hur väl era barn utvecklas. Och så har vi centralt innehåll som ligger till grund för vår undervisning. För det vi tror, det är att ett barn som får resonera, argumentera, diskutera, analysera, behöver göra innehållet till sitt eget och på så sätt bli förtrogen
istället för att bara lära sig utantill och rapa upp vid ett tillfälle. En förtrogenhet som vi tror kan leda till ökade resultat i skolan. Hur kan ni då hjälpa till hemma som vårdnadshavare? Ja, jobba gärna med hur och varför frågor hemma. Prata med era barn om varför är det så? Hur kommer det sig? Hur blir ett frö en trästam? För då lockar ni fram resonemang som vi kan jobba med att utveckla i skolan. För det här med hur ett frö blir en trästam. Ja, det kräver inte bara förståelse för fotosyntesen eller att man har lärt sig fotosyntesen utantill. Utan det kräver en förståelse för hela processen. Och gloser, det tror jag ni är vana som vårdnadshavare att förhöra hemma. Men vi bedömer ju inte hur många gloser ett barn kan rapa upp. Utan vad den gör med orden. Hur den kommunicerar. För det är ju det som är viktigt i skolan idag. Vi har onekligen en kommunikativ kursplan. Och många vårdnadshavare som jag har mött, de har funderat på det här. Vad händer med mitt barn som är ganska blyg när det ska kommuniceras och diskuteras hela tiden? Ja, det är viktigt att komma ihåg att det finns flera olika sätt att lösa det här på. Man kan faktiskt resonera och diskutera i skrift. En lärare som jag mötte, han hade valt att chatta med sina elever för att bedöma hur väl de resonerade i en diskussion och hur de förde diskussionen framåt. Han hade en elev som han uppfattade som väldigt blyg. Och vet ni, när han chattade med eleven så visade det sig att den kunde jättemycket. Och det är ett helt naturligt sätt för en 12-åring att kommunicera på. Hur sätter vi lärare betyg egentligen? Ja, det viktiga det är att det är min helhetsbedömning om elevens kunskaper idag när jag sätter betyg. Och det gör jag i förhållande till kunskapskraven. Vad innebär det då? Jo, om jag bestämmer mig för att en elev ska få betyget E, då vet ju jag att eleven har grundläggande kunskaper om och att den för enkla och till viss del underbyggda resonemang om. Skulle det saknas något här i den här listan, fast eleven har fått pröva på olika sätt, så är det något som den inte når här. Ja, då är det betyget F. Om jag däremot bestämmer mig för att sätta betyget A, ja då innebär det att jag vet att eleven har mycket goda kunskaper om och kan föra väl underbyggda resonemang som är välutvecklade. Men det innebär ju inte att eleven måste visa det hela tiden. Utan man får träna på saker i skolan. Och man kan ju visst ha enkla resonemang ibland, fast man ändå i slutändan får ett A i betyg. För det är min helhetsbedömning av vad jag vet om eleven idag som är det viktiga. Och det är så som vi sätter betyg i skolan. Alla betyg ända fram till slutbetyg i årskurs 9 kallas terminsbetyg. Det innebär att vi ändå ska använda hela betygsskalan varje termin, från F till A. Och det går självklart att få A redan på hösten i årskurs 6, eller i årskurs 7, eller i årskurs 8. Men det är inte ett löfte om att det blir A i årskurs 9. Tänk er att det är hösten i årskurs 6. Vi har arbetat med de delar som är markerade och då är det också de delar som vi ska betygsätta utifrån. Säg att eleven har gjort det här med A-kvalitet. Ja, vad ska eleven ha för betyg? Jo, A såklart. Sen kommer då våren och nu måste vi ju jobba med de andra delarna. Så vi jobbar med dem på olika sätt, eleven får pröva. Fast av olika anledningar så visar eleven de delarna med E-kvalitet. Vad blir det då för betyg våren årskurs 6? Ja, några delar på A och några delar på E. Och då är det ju så, om några delar på E, då kommer man aldrig förbi C-betyget. Utan det blir istället betyget D. Ha! Vad är det för skola som får mitt barn att gå från A till D betyg? Ja, vet ni, eleverna, de brukar säga det att varför är det så här? Varför är det så att min sämsta gren drar ner mig? Men principen är så.
Ska man få A så ska allt vara uppfyllt på A. Och då är det ju så att det påverkar oss lärare givetvis. Vi måste planera så att eleverna får möta kunskapskraven vid olika tillfällen på olika sätt under sin resa från årskurs 4 till 6, från årskurs 7 till 9, för att undvika de där stora svängningarna. Men principen gör att man kan gå från A till D, för vi gör nya bedömningar vid de olika terminerna. Ja, nu hoppas ju vi verkligen att ni har fått mer kunskap om hur läroplanen är uppbyggd, om hur den nya betygsskalan fungerar och hur det här påverkar våran undervisning. Och vet ni, tillsammans så kan vi få eleverna, era barn, att nå så långt som möjligt.